Se på lagen som kommer här i sort och vitt. Det är rått, det är lager i hjärtat mitt. Erik och Elias, Erik, är du förnöjd med ett poäng hem mot Godse? Inte helt. Elias, du då? Nej, det är... Vi leder ju det. Vi leder 1-0 och så. Det var inte länge. Nej, det var inte länge. Och så klarar vi att släppa in då ett mål så att det blir 1-1 och ja, jag är inte förnöjd. Men var det förtjänt att Odd skulle vinna eller var det Strømskog egentligen nästan ett lite hack bättre sån kampen under rätt? Nej, Odd förtjänte det. Du syns det? Ja. Keepern hade bra räddning och sånt. Ja. Men så må Leo också rädda en straff i första här. Var nervös där. Jag var lite nervös för att de skulle skåra men vi har då Eliteseriens bästa keepermål så då räddar han självklart. Ja, det är jag enig, ingen tvivel om det tror jag Leopold Vanstedt är här i vart fall någon uker till blir möjligen sålt i sommar. 10:e plats så långt är det bra nog? Inte helt. Borde vara lite högre. Ja. Vi borde vara lite högre. Vi borde börja ta poäng mot såna lag som Strømskog. Vi borde börja ta 3. Ja, 3 poäng faktiskt. Det håller inte med ett poäng nu. Okej, gutter, tack så då. Ja. Ja, tack.